antropolog. Det är det allra första jag kan komma på som jag ville bli när jag var jätteliten. Och hippolog är ju typ hästvetare. Sen så vill jag bli pilot. Och det enda som hände med den saken är att jag hoppade fallskärm. Vilket var väldigt häftigt och speciell upplevelse eftersom jag också är väldigt höjdrädd. Jag gjorde som så många andra, utbildade mig och blev fast i ett yrke i över 25 år. Sen landade jag tillbaks till det här med hästar. För det jag och Mats driver idag, det är ju helt enkelt våran dröm. Vi lever för våran dröm och på våran dröm. Så hippolog var inte så himla dumt gissat när jag var en sådär 3-4 år gammal. Faktiskt.